13 miljarder kronor i skadestånd för att ha spridit intima bilder på sin exflickvän. Paret gjorde slut 2021 och då ville flickvännen att mannen Marcus Jamal Jackson skulle göra sig av med bilderna på henne som han fått under deras relation. Men istället för att radera bilderna spred han dem på flera sociala medieplattformar genom falska profiler. Han la även ut bilderna på en porrhemsida och genom en öppen mapp på Dropbox. Och genom ett falskt e-mailkonto skickade han materialet till hennes familj, vänner och kollegor. Och utöver det använde mannen kvinnans bankkonto för att betala hyran. Kvinnans advokat säger att hon mår bättre efter domen eftersom att den visar att juryn både hört och trott på henne. I onsdags dömdes en man till att betala 13 miljarder kronor i skadestånd för att ha spridit intima bilder på sin exflickvän. Paret gjorde slut 2021 och då ville flickvännen att mannen Marcus Jamal Jackson skulle göra sig